Nu utreder Försäkringskassan de nya uppgifterna som framkommit om den terroråtalade 32-åringens hälsotillstånd. Under onsdagen kunde GT publicera bilder som uppges visa den rullstolsburne mannen på semester i Malaysia. Den 32-årige mannens hälsotillstånd har varit under diskussion sedan han greps den 27 juli, misstänkt för terroristbrott i Syrien. 32-åringen har suttit i rullstol och inte kunnat svara på några frågor under hela utredningen på grund av svåra hjärnskador han fick i samband med att han sköts i huvudet i kriget Syrien. Enligt en anhörig till 32-åringen har han 22 timmars personlig assistans varje dag till följd av hjärnskadorna. Åklagaren har ifrågasatt omfattningen av skadan och lämnade under rättegångens sista dag in ny bevisning i form av ett nytt läkarintyg och bilder från 32-åringens solsemester. I Malaysia. Fotorna är tagna bara några veckor före 32-åringen greps. och visar när han sitter och äter pizza, på en restaurang- badar i en pool och ser ut att stå av egen kraft vid ett vattenfall. De nya Uppgifterna kan få betydelse för hur Försäkringskassan längre fram kommer att bedöma 32-åringens tillstånd. Johan Talvik, Enhetschef i Försäkringskassans kontrollverksamhet i Västra Götaland och Halland Götaland säger till GT att det vore fel av Försäkringskassan att inte ta del av de nya uppgifter som framkommit. 32-åringens advokat Lars Salkola är kritisk till att åklagaren lämnat in de nya bilderna. Han menar att hon ifrågasätter riktigheten av de läkare som tidigare bedömt 32-åringens hälsotillstånd.